Vad är det fina med den här byn och den här platsen och som passar så bra för dig? Om jag får säga som min pappa sa en gång i tiden, så är det himmelriket på den här jord. Det finns ingenting som är bättre än det här. Att vara här. Det är så skönt att vara här. Det är lugnet och du får en viss skönhet i dig själv att vara här. Det känns helt underbart. Jag pratade med Staffan Larsson för någon timme sedan. Han tyckte också väldigt mycket om den här platsen som rekreation och träningsområde. Ja, jag och Staffan är lika gamla. Så att, han känner jag också. Så. Men om man får säga så är jag släkt med Moranisse. Så det, jag har ju någonting att gå på, men jag är ingen Vasaloppsåkare för det. Så att, nej, det är många som tycker om den här platsen.